Jeg gjorde hånden om til å være. Han kjælt. Det var en ringkløte. Ja. Kjøren morgenen, kjølvann alle halkene der, kom Ågott og Klagsvøk etter at danske sjøver i skipet Midbjørnen, hei feltøymon av løyene, er tar fink og ståre kjekven sunnemorgenen og skipet døye. Her fyrir bater ut vi prestonen i Klagsvøk og papa skiparen. Så kom han løte om vi skulle komme inn av Klagsvøk. Det var... Ja, jeg minns meg var nok så sindre. Jeg var så bensk. Jeg tar ikke å komme inn. Jeg tar ikke å komme inn av Klagsvøk, ja. Men man måtte komme inn, ja. Jeg er bensk noen som folk reagerer. Jeg, altså, jeg tror det er for å slå klikt av alt, ja. Det ble fyllt og snakk, va? Han er eldste på ikke tjokken. Så han lukket som først, eller så, hvordan kan man kalle det han, så. Så kom vi til Klagsvøk inn og hentet henne, og det som jeg minnes bare til, det var bare at Klagsvøk var stegget opp, så er det som jeg minnes da. Altså, vi tok det ned etter, vi så bare, det sa bare ut som at Klagsvøk var stegget opp. Og så kom vi inn i møter hentet vi inn, og det var øyelig at Trobel hadde kommet land. Men det samme skal han si at så revlig at kjøpt det, så jeg tenker at det är allt det att vi har gjort det något gott och spänt för spårningen om hur man gör det och man inte gör det svärre på hur man gör det tror jag att man som man har gjort också gott och man tar inte att säga hur man har gjort det. Men vi kom så långt av och ja, det var på livet när han levde fyra böt nätt så det var nog att koncentrera sig om det man kom till livs. Jag blev tämpel av Sundsjö här och Kajna. För på livet han var här. Ja. Det var öllt. Öllt var vi här. Kona, Batenjan och familjen. Ja. Och innan tredje hände jag till er. Och vi kommer hem alla halkarna där. Om morgonen. Så vi rände och kom på ett ui. Minningar halt. Och, så det blev lukka som på en av erna som har gärna för er. Så vi får direkt in det. Jeg tror jo at alle halkene der rakk det så bort at han der vi kom til å løse. Så regerer man kvarfene på alle halkene der. Så det ligger alle halkene der rett kraftig an det til åkken flest, ja. Man stekker fullstendig opp. Men vet du, snakker jo om hva man skulle gjøre. Hvordan man skulle, fortsette et eller annet. Vi tar också till övertygade att vi skulle fortsätta. Det måste jag också göra. Vi kunde inte bara bruka tojerna bara att sätta oss ner och så bara våra kätter om det som har hänt. Vi måste igång det här. Det var ett arbetsplats. Och jag har 15 man som bor. Tanturen var tyvärr nästan andra söner. Vi kör nästan inte tantur. Man skulle sova som kanske. Tacka som jag avgör som han och tjäder samma som han är görst alltid, ja. Och jag ser tjäder något av vakterna och det är som ganska inte så helt onaturligt att ta man sitter i fri och nav och när det är myskri och ganska lustig med sitka eller lockerst och så är det inte så fäna tankar jag kan ha, ja. Så vi tar ihop att största nödsnösen, ja. Så det var i 1905, så 2008, da kjøpte vi så norsk i Brunorra. Og det er noe som alltid var en øyelig hjelp for Jokken Boer. Det er noe som jeg slipper leise fra til omkværen og her, her man ikke er med alle. Og den forløsen kjenner til at jeg slipper leise fra hvor jeg kom vujer. Det er aldri gav Jokken Boer en øyelig enn jeg. Så det ble det sjående etter meg, en spennende tog etter vi har noen kjip. Og det kjip har vi så enn. Ja. At her vi djever og teker har vi mest nekvar føreskar familier, som er mer enn ære.
Der mange minnesværende kring landet ber en teskende vittnesbord om er sjåløyve og mer enn nækka anna i stansett samleika førja bæg i mentanarlia og boskaparlia eisen i hevran innbygda vanta og ikkje slepst undan. Det siste han sier vi med det der inn det var om kan vi fargjere at det var gamle det var et her mitt nok bare så prædde jeg forskjellig så sier han nej, det som han att säga gör jag gärna. Alltså det här var en köken kan det bara att bär här något gott och sportast. Det här var två timmar här nu. Han fel. Tajna sa man hever lukka som det är där man också säger att det heter flera folk på den jakten heter det. Alltså de har bara lärt att jag får att det på att jag har lagt här och då är någon som dör av er. Men som är så som man huxar runt så är det är väl det värre ju kanske man inte är på lifen eller man måste sätta det upp på olika matar. Så han det man har varit att man har finns ju så vill man ju vill det att ta upp så vinna kan va. Det tycker jag att det är så snart att det som är så att det har det ju på samma mat. Så är det kött affär. Två dömer att han säger att kvän skulle göra att han blev gammal. Skulle han vara. Ja. Det ger sig avvandet är att man hör en askvann av livet som är lösenter. Månaderna av dig och livet till en andra drottare så är det här veckan.